26 april 2022. Med anledning av Anders Tegnells kontroversiella uttalande att ingen har dött av covid-19-vaccinen. Anders Tegnell uttalar sig i SVT-programmet Skav. Frågan Anders Tegnell får är det någon som har dött av själva vaccinet? Är det någon som har dött av själva vaccinet? Nej, ingen som har dött av vaccinet. Det är extremt ovanligt att man dör av något vaccin överhuvudtaget. Svaret Anders Tegnell ger är nej, det är ingen som har dött av vaccinet. Det är extremt ovanligt att man dör av något vaccin överhuvudtaget. Vad säger Läkemedelsverket om dödsfall, då bara i Sverige? Läkemedelsverket kan inte med bestämdhet säga hur många som faktiskt avlidit på grund av vaccinationerna. Vi kan endast återge hur många rapporter som har inkommit där patienter uppges ha avlidit. De rapporterade dödsfallen kan vara orsakade av de misstänkta vaccinen, men även bero på patientens bakomliggande sjukdomar och eller andra läkemedel som tagits samtidigt. I detta sammanhang är det viktigt att påminna sig om att det även i ett normalläge inträffar ett antal dödsfall, inte minst bland äldre personer som också oftare har bakomliggande sjukdomar och använder andra läkemedel. Jag ringer FOM presstjänst för att se om de står bakom Anders Tegnells uttalande. Presstjänsten kallar. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jag håller egentligen på att göra ett reportage om ett SVT-program, men då kom ett uttalande från er upp i ett av programmen. Och jag tänkte bara kolla med er om jag uppfattade det rätt. Det är Anders Tegnell som säger att ingen har dött av vaccinet. Och det är programmet Skav, SVT Play ligger det på. Vad heter programmet? Skav, SKAV. Ja. Det måste vi kolla i så fall. Du har inte sett programmet, eller hur? Jo, jag tittade på det nu för en halvtimme sedan. Och då säger han det? Eller? Han säger så här, på frågan om, det är en komiker som är programledare och har fått sån här kardioid eller någonting, och då ställer han frågan till Tegnell om någon har dött av vaccinet, och då säger Tegnell rakt ut att ingen har dött av vaccinet. Okej. Okay. Vad vill du att vi ska göra? Ja, jag vill bara att om ni bekräftar det, att det är FHMs uppfattning att ingen har dött av covid-19-vaccinet. Ja, okej. Okay. Vi får undersöka vad vi kan svara på det. Måste be dig mejla in. Vad skriver du för tidning? Ja, jag har min egen YouTube-kanal. Ah, okej. För jag menar, pratade med Läkemedelsverket och jag har ju gått igenom deras statistik och det är ju jättemånga dödsfall. Mm. Så det är lite märkligt bara. Alltså, det vore kul, det vore bra att veta vad ni står i det, om ni backar honom i det uttalandet eller inte. Okej. Okay. Men formulera det i ett mejl så kan vi ta vidare. Men, och det är presset. folkhalsomyndigheten.se. Men bara så vet, det hjälper ju press. Alltså, vi har inte berättat hjälpa privatpersoner om du kör liksom. Ja, det är en officiell kanal jag driver, men ja. Okej. Okay. Ta gärna med en länk till det här programmet också. Absolut. Jag uppfattade inte mejladressen. media@folkhalsomyndigheten.se. Ja, okej. Okay. Tack så mycket. Ja, tack. Hej. Du kan själv gå in på Läkemedelsverkets hemsida och läsa mer om biverkningar. Inkomna och registrerade rapporter. Fram till och med 2022-04-07 har det totalt inkommit och registrerats 102 189 rapporter om misstänkta biverkningar för de vacciner som används mot covid-19 i Sverige. Från och med april 2022 kommer informationen nedan uppdateras en gång i månaden. Uppdateringen kommer ske den första torsdagen varje månad.
Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07.